Ja, god morgon på er. Och det är ju till och med måndag morgon här. Och jag hör en tupp som gal här i fjärran. 13 minusgrader är det. Och jag håller ju fortfarande på att trixa med min kåta här. Och jag provar olika sätt att elda i kaminen. Ja, det har varit väldigt tjatande om det här. Men det ska sägas att jag själv har ju sökt information om det här ämnet. Lite på nätet och ja, så. Men man hittar ju inte mycket alltså. Så varför inte lägga upp lite material om det här? Det jag tänker göra nu det är att jag tänker fortsätta med min pelletsbrännare här. Jag tänker inte tända de här med mina paraffinklossar för att upptändningsförfarandet tar alldeles för lång tid. Utan nu snabbar vi på processen här med tändvätska. För att få lite fart i det. Snabba upp processen lite grann. Och så ska jag prova ett par varianter. Då. Dels att jag ska ha en större eller högre brännarkorg då. Det här är ju den lite mindre av de här IKEA-korgarna. Det finns ju två olika varianter på dem. Och de kan man köpa fortfarande där. Och jag ska inhandla den här lite högre brännaren då. Och prova lite. Eventuellt att man kan prova någon taktik med två olika brännarkorgar då och skifta. För grejen är när man har fyllt upp en sån här helt och den har brunnit ut. Då är det en process att den står och glöder den här under väldigt lång tid. Och då är det väldigt knepigt att fylla på helt enkelt. I synnerhet när man ska köra med tändvätska och så. Så att då, alternativt då att man sliter ut den där och tömmer ut glöden. Då. Men jag tror det blir enklare om man har två korgar. Då, för sen kan den stå utanför tältet bara och falna ner. Då ska vi se. Nu gör vi så att vi slår på lite tändvätska på den här så. Sådär, det tror jag blir bra. Då ska jag tända på den här på en gång här ska vi se. Snart i box. Så, nu har jag precis slagit fyr på. Bränna den här. Ja, det är 10 sekunder sedan jag tände och det blir ju eld direkt här. Istället för att hålla på med den där paraffinklossen då som tar sin tid. Då. Ja. Så, ja. So far so good. Ska vi se. Det har ju gått en stund här och jag har försett mig med lite varmt kaffe här. Ja, det behövs verkligen kan jag säga. För om vi tittar på temperaturen här så ligger den på, ja, 5 grader nästan. 5 plusgrader. Och det kan jag säga känns riktigt skönt. Mot den här kontrasten utanför tältduken. Där det ligger på ungefär 14 minus. Så att det, ja. Ja, det är väldigt stor skillnad ändå. Ja. Sen märker jag ju nu när jag håller på med det här att få upp värmen i den här kaminen tar väsentligt längre tid nu i den här starka kylan. Allt är så nedkylt. För jag höll ju på att greja med den här pelletsbrännaren tidigare här i en film och då gick processen klart snabbare. Jag kan tänka mig att det var väl en, ja, 8-9 plusgrader då. Det är ju en väldig skillnad mot nu. Ni ser att det brinner ju på ganska skapligt där i alla fall. Så det har ju kommit igång i alla fall. Men det tar ju klart längre tid det här nu, märker man. I den här kylan. Så, ja. Det får fortsätta att brinna på en stund till där. Så ska vi se vad som händer med temperaturen här inne i kåtan. Nu har det ju gått en stund där igen. Och jag kan
bara konstatera här att den här pelletsbrännaren rår inte på den här kylan. Utan jag fick upp temperaturen till ungefär 5-6 plusgrader i kåtan. Och kaminen blir ju inte jättevarm heller, tycker jag. Och nu slocknar det till och med där nere. Jag ska titta hur det ser ut här. För jag tycker inte... Oj, den har ju inte brunnit ända ner heller. Det är lite märkligt, får jag säga. Jag ska ta ut upp den här korgen och kika lite närmare på den. För det blev liksom ingen riktig sån där fart i elden som det blev tidigare när jag testade den här bestickkorgen som pelletsbrännare. Men då var ju temperaturförhållandena ganska så annorlunda. Så jag kommer tillbaka en stund här när jag har lyft ut den här ur kaminen och ska titta lite hur det ser ut. Sådär. Ja, då har jag precis slitit upp den här rackaren. Och jag får intrycket här av att den inte riktigt har brunnit färdigt av någon anledning. Jag vet inte vad det här kan bero på. Jag har en liten askhög här borta. Jag tänkte jag skulle bära bort den dit, ska vi se. Så ska jag vända ut och in på den här. Så. Då går vi bort hit och så tömmer vi den här helt enkelt. Jag körde ju också med tändvätska nu. Jag vet inte om det inverkar på något vis. För tidigare har jag använt T-röd till den här. Nej, den här har ju inte brunnit ut ens, alltså. Så dåligt är det. Och ni ser ju. Jag liksom bara legat och kolat nästan. Det är ju en blandning av förbränd eller halvt förbränd pellets. Och helt oförbränt. Ja. Jag ska göra så att jag fyller upp den här igen med pellet. Och så spetsar jag den med vanlig tedoja istället och ser om det blir någon skillnad. Vet inte om det har någon betydelse överhuvudtaget, men testa kan man ju alltid. Så att återkommer om en stund igen här då. Sådär då. Nu har jag laddat på med lite ny fräsch pellets här. Och så tar jag en mycket väl beprövad produkt här. Och provar att tända med vanlig hedlig tedoja istället. Som om det skulle ha någon betydelse. Ja, jag tror det kan ha det. För när jag drar mig till minnes, den här tändvätskan, det var nog billigt tjafs jag köpte på ÖoB i somras. Och så skulle jag ju grilla sen. Och det var en väldigt dålig fart på den där grillkolen. Jag fick ta bort locket på grillen och stå där och fläkta och blåsa för överhuvudtaget få någon glöd. Så det kan ju ha varit någon sån här riktig skräpprodukt. Så nu slår vi på lite här, ska vi se. Så. Ja, det var ju som sagt var väldigt segt att få någon värme i det här och blev liksom aldrig någon riktig fart på elden. Så nu kör vi här igen. Återkommer om en stund här. Ja, då har tiden tickat iväg lite här då. Ska vi titta hur det ser ut. Det blev nog bättre. Och det tycker jag absolut att det är. Jag tycker det här fungerar klart bättre än den där sunkiga tändvätskan. Ja. Så det kan mycket väl ha varit den som var av väldigt dålig kvalitet. Nej, jag använde ju som sagt var den där tändvätskan i somras när jag skulle grilla. Och ja, det var en väldigt dålig fart på den där glödbädden jag fick i grillen. Men jag tänkte ju såklart att det berodde väl på grillkolen då. Det är ju oftast den kopplingen man gör då. Men som sagt var, det var nog den här tändvätskan som kan ha varit boven i dramat. Ja. Sen ska det sägas att den här pelletsbrännan, den ligger nog på gränsen vad det gäller att rå på den här kylan. Det tror jag. För det är ju lite speciellt att elda med en sån här.
Dels så får man ju aldrig någon riktig glödbädd i botten på kaminen som man får med vanlig ved. Så jag menar, själva eldningsförloppet man kör med ved, det blir ju mycket mer explosivt. För då får man ju väldigt snabbt den här glödbädden i botten då, som gör att man får upp temperaturen i kaminen på ett helt annat sätt. Så det finns ju också med i bilden. Ja. Och det tar ju som sagt var sin tid då. Det tar ju sin tid innan elden kommer igång ordentligt i en sån här pelletskorg. Ja, här förfluter tiden så sakteliga. Jag ska kika igen här. Och som ni ser har jag ju slängt in ett par V-pinnar här också. För det är ju så att det är bara att konstatera att den här pelletsbrännaren rår inte riktigt på den här kylan. Det går helt enkelt inte att få upp någon sån här riktig värme i kaminen. Utan den går lite i stå här. En annan sak som man kan beakta då, det är ju det här med, hur ska jag se, med pelletsen då. Det här är ju någonting som jag hittat på granngården. Och det här är ju en ganska finmalen pellet, som man säger så. Och det kan vara en fördel att köra med en mera grov pellet. Som har såna här, ja, jag vet inte om bitarna ligger på 8-10 mm där. Sån här. Den här är ju betydligt finare och det gör att den blir väldigt kompakt. Och elden har ju klart svårare att få fäste i den här. Det är ingenting som jag själv har erfarenheter av, men jag har läst om det. För en del människor som har kört med pellets i sina braskaminer och lite så. Och det har väl varit en del som har haft synpunkter på att den här lite mera finkorniga pelletsen kan vara lite svår att få någon bra fart på. Ja, den avger lite sämre värme tycker de och blir liksom ingen riktig fart på den då. Det är ju delade meningar. Det är ju så mycket annat som spelar roll där, beroende på vad man har för kamin och allt sådant. Men det kan ju vara någonting att ta upp. Ja. Men nu vart det ju en helt annan fart här när jag skickar ner ett par V-pinnar också. Ja, det är så dags att knyta ihop påsen här och göra ett avslut här inifrån kåtan. Jag ska göra så att jag ska packa ihop det här så fort den här har brunnit ur då och svalnat. Men nu är det riktigt skönt här inne. Det är, ja, vi ska se det. Det är 18 plus grader i alla fall. Så nu är det väldigt behagligt här. Och för att summera det här lite grann, så kan man ju bara konstatera att den här pelletskorgen alena rår inte riktigt på den här kylan. Den saken är klar. Utan man får vackert köra med ved helt enkelt. Och man ska få lite tryck i den här kaminen under de här temperaturförhållandena. Ja. Men lite klokare har vi väl blivit i alla fall efter den här resan med eldandet. För precis som jag sa, man hittar inte mycket information om sånt här på nätet. I synnerhet inte på svenska i alla fall. Det är väldigt magert tycker jag. Vi kan se, det var, ja, det är nästan 20 grader. Så att det är ju riktigt fint. Varmt och skönt. Ja. Men jag får tacka för att ni var med mig här inne i kåtan.